Okej, då kör vi. Kontrasten mellan den amerikanska metropolen Los Angeles och lilla Jokkmokk i svenska Lappland är stor. Vi träffar Samuel Hubenett som i över 20 år har livnärt sig på bilkörning. Från början jobbade han som testförare för Volvo både i norra och södra Sverige. Men suget västerut över Atlanten till USA fanns alltid med i tankarna och i slutet på 90-talet blev det verklighet. Jag tänkte att ta ett känsligt år och få över lite och gå på skola och lära mig lite engelska och känna på hur det är att bo i Kalifornien och gjorde det. 98 då, och fick verkligen smak för Kalifornien-livet med palmträd och feta V8 och coola bilar och sådär. Så då verkligen kände att det här hör jag hemma och flyttade då till USA på heltid. Skrikande däck och gummi, en vardag för Samuel, men vi snackar också drifting. Motorsporten som grundades i Japan för cirka 30 år sedan och som fick sin början då våghalsiga förare sladdade ner för bergets branta serpentinvägar. Nyheten spred snabbt som en löpeld och folk sökte sig upp i bergen för att beskåda driftingen. Något som till slut polisen satte stopp för, eftersom det ansågs som en fara för allmänheten. Men till slut införde man en laglig form av drifting som till stor hjälp av Fast and Furious-filmerna spridit sig till Europa. Och det var just den tredje filmen, The Fast and the Furious Tokyo Drift, som blev Samuels genombrott i filmkarriären. När det kom in för driften, då ville de ha de bästa. Så var det jag och Reese Millen och Tanner Faust, Rich Rutherford. Vi alla polare och vi var med i driftingen i början. Då. Stort ansvar, det var inte liksom bara kul, utan det var hårda bud. Det var nattetid. Vi jobbade natt i 6 veckor också. Måndag till fredag, så var vi ledig på lördagarna, söndagarna. Så det var liksom vrida på dygnet och sitta och vänta. Helt plötsligt 3 på morgonen så fick man höra på walkie-talking. Nu är din bil uppe. Då var det bara ut där och slänga sin bil, så fick man veta vad man skulle göra. Så var det bara att köra värsta biljakten och försöka imponera på dem så mycket som möjligt. För man ville komma in i industrin, så det var mycket press. Det var en jobbig tid, men viktig. Men han kör inte ensam i familjen. I dagsläget jobbar både han och hustrun Stina med bilkörning för samma stuntteam i Los Angeles. When you go down there, practice, so, and then you come back. Stina var lillasystern till en av Samuels kompisar, men också en vän, som senare blev tjejen som han skulle bilda familj med. Idag har hon 2 barn och nu väntar hon sitt tredje. Men det var redan tidigt som hon märkte hans talang för fordon. Absolut, jag fick åka med på några galna bilfärder och även motorcykel har jag åkt bak i han och varit uppe på en och annat bakhjul. Så ja, jag vet att han har varit väldigt talangfull när det kommer till både 4-hjul och 2-hjul. I dagsläget kör Samuel bara drifting på olika uppvisningar runt om i världen. I övrigt så ligger allt fokus på stuntkörningen med en stor variation mellan film och reklam. Man kommer in och jobbar en, 2 dagar och sen så är du klar och så får du åka hem igen. Medan filmer är oftast man får vara borta i en månad kanske eller mer hemifrån. Och då är det svårt när man har familj och barn att vara borta så länge. Saknar du Sverige? Jag saknar familjen och saknar en viss svensk kultur. Jag saknar inte vädret. Jag trivs väldigt bra med sol och lite varmare klimat och kunna välja när man ska åka till snön. Närmsta skidorten är bara 1,5 timmar ifrån, så man kan åka slalom. Men vi åker alltid till Mämet som är 5 timmar bilresa, men då får man riktig alpkänsla. Det är 28 lyftar och väldigt bra med snö, så då får man sina vinterdoser. Men talangen föddes tidigt i Sverige, närmare bestämt på polcirkeln i lappländska Jokkmokk. Växer man upp i Jokkmokk, då är det ju 7 månader ungefär snö och halka. Så åka på sladd är ju väldigt naturligt då. Så, och då plogar de upp isbanor där ute på Skabram sjön utanför Jokkmokk. Så det blev ju att man får dit och börja titta när farsan sladdade och körde runt banan där och försökte köra från andra lokala talanger i Jokkmokk. Och sen så börjar man få styra och sen börjar man nå gasen och allt. Så kring 8-9 så börjar man ju kunna lyckas köra själv och sen så
har det bara liksom vuxit. På somrarna fick man köra på grusvägar utanför samhället. Så det är farsan som ligger bak att man hade sån möjlighet att få köra så mycket som man fick göra. Så det var ju fantastiskt att växa upp där uppe. Samuel var sugen att lämna Kalifornien och flytta vidare till Florida. Men en tjejkompis från Norrbotten som flyttat söder om Los Angeles till Newport Beach hjälpte han att komma in på ett college i Orange County där allt föll på plats. Och då några år senare fick jag mitt gröna kort och fick allt på plats. Och då beslutade jag mig att säga upp mig från Volvos som testförare för Volvo. Och kom in mig på en racingskola, Skipover Racing School. Som de anställde mig som konsult, instruktör och började jobba åt dem då. Sen kom ju Stina ett antal år senare, 2005 flyttade över. Men två månader senare inträffade något som skulle förändra hela Samuels livssituation. God middag. Vi börjar den här sändningen med att berätta att ett flygplan kraschat in i World Trade Center i New York. Och då gick skolan i konkurs ett antal månader senare för hela industrin blev lamslagen. Där stod jag då utan jobb och funderade vad hade jag gjort och lämnat mitt trygga Volvo-jobb. Men jag liksom kände ändå att jag var väldigt lycklig där i värmen och solen och palmträden och beachen och hela konceptet med södra Kalifornien. Så jag kände att det spelar ingen roll. Jag sitter hellre här fattig på beachen och njuter av livet än vad jag hade tidigare. Så det passade mig ändå bra. Så jag började sälja bilar, kränga bilar på bilauktioner för att livnära mig och hacka på där. Och så kom ju då driftingen och blev intresserad 2003 från Japan, vilket var två år senare. Liksom, samtidigt, vad är det för big deal att åka på sladd? Varför människor så tycker det är så märkvärdigt? Men då kom jag på att när man går och åker på sladd så är det blir alltid reaktioner. Folk tycker antingen det är väldigt coolt eller så blir de väldigt arg på en. Speciellt då om man utför på plats som man ska göra. Desert of Nevada. Så då tänkte jag att det här är något jag måste satsa på. För då såg jag möjligheten också att kunna visa min bilkontroll och komma in i landet. Och, alltså framförallt komma in i Hollywoodindustrin och få börja köra för filmer och reklamfilmer som var ett av mina mål när jag flyttade över till LA. Och det var just driftingen som var ingången till det. Samuel hyrde en Nissan 350Z på Hertz, bytte däck och ställde upp i en tävling där de sökte en säker driftingförare. En tävling som han vann. Han gjorde sitt namn känt, fick sponsorer och fick börja jobba på heltid som professionell driftingförare. En overklig känsla. När Mopar Crisis efter marknadsavdelningen då nådde ut till mig och sa att de undrade om jag var intresserad av att köra en Viper för dem i driftingscenen. Jag höll på att falla bak länge. Så liksom, en Viper var en drömbil som man hade vuxit upp och sett bara på bilder här i Sverige. Sen då äntligen fick se den i verklighet i USA. Så fick jag då helt plötsligt hoppa in i en Viper och börja tävla. Det var ju liksom, ja, det var verkligen helt sanslöst coolt. Alltså man var ju liksom i heaven. Så det var mer än en dröm kan man säga. You got that much differential in wheel speed. It's hard to keep stuff cool in there. So especially when it's 140 degrees on the track today. So we're pushing these cars hard, hard, hard. Are you guys ready? Is Jonathan ready? Och senare 2004 var han den första som tog hem drifting championshipet i USA. Jag var ganska glad när jag hade vunnit, men det var liksom inte så här en jättebig deal tyckte jag. Sen visade det sig när man träffar folk, oh you're the champion, wow! Liksom det var helt sanslöst hur de liksom lovprisade den helt plötsligt för att man hade vunnit. Och det är lite så här, det är lite, är man på topp då vill alla vara med en, gör en tabbe och sladda in en trottoarkant sista du gör på dagen. Då är allt de pratar om efter det. Så det liksom, då har de glömt allt det fantastiska. Så det gäller verkligen att vara på topp hela tiden och leverera och inte göra några misstag. Utan minimera dem så mycket som möjligt för att det är så många som vill ha ens jobb så att det är många som passar på att prata ner i sådana fall och försöker smutskasta en.
Som de flesta inom motorsporter i USA så har eller får man ett alias. Samuel hann han aldrig välja, gjorde andra åt honom tack vare hans körning. Man visste att ska man imponera på domarna och publiken så var det ju att liksom ge allt. Och det var ju att köra upp kring cementmurarna så nära man kunde. För det var ju det som var det spektakulära, att man riskerade både sig själv och bilen. Ja, det var där det kom, The Crazy Swede. Liksom. Han är ju galen, här killen. The Crazy, jag var från Sverige, så att The Crazy Swede kom där redan i början, 2004 ungefär. Så skapades det när jag körde D1-tävlingen där i en Toyota Supra. Och sen har det suttit i där. Så det är bara tackat emot, ett bra nickname. Varje jul firar de i Sverige och nu har även Samuels föräldrar flyttat ner till Västerbotten, så en svensk jul i Umeå med nära och kära är alltid en tradition. Det är perfekt när vi kommer hem till Sverige, så hälsar vi på här och brorsan min bor i Skellefteå och syran bor uppe i Bodenområdet, så det funkar bra. Helt underbart. Till och med lite blått kommer fram. Minns förra året det var här, då var det ingen snö alls. Nej. Då hade vi köpt brattkälkar till alla och ingen kunde åka på det. Det var jobbigt. Det är fantastiskt bra vart det gör. Ja, det här är en riktig jul här uppe i Norrland. Nej, vi har skaffat fyrhjuling. Det var kul att träna lite drifting här. Ja, du med din drifting. Blir du aldrig less på det där? Ja, men du, nej, man... Nu går vi in på en julgrögg. Det tycker jag passar bättre. Den ska vi leva okay. Men det är inte bara svärfars varma glögg som lockar den här vintern. Ett besök till hembygden är också med i planerna. Jag ska åka upp till Jokkmokk och vara med på en liten isbanetävling som ett antal grabbar anordnar, så det är riktigt kul att åka upp och till hemorten där allt börjar och bara se hur folket ser ut. Jag har inte sett många där uppe på typ 20-30 år, så jag får se om jag känner igen dem. Så det blir intressant. Här är vi nu i Torresvirret som är Folkets rallycrossbanan utanför Jokkmokk. Och jag tänkte att det var ett kanontillfälle att få komma tillbaka till min hembygd där det började för mig som liten grabb. 16 år tog jag min första Folkets licens faktiskt här på banan. Så mycket minnen här och jag kände bara att det blir skitskoj att komma hit och träffa gamla polare. Och så även då massa unga fans här som frågat många år om jag ska komma tillbaka någon gång och visa upp mig. Här är vi nu, så det blir skitskoj. Men Samuel var inte där för någon tävling. Eller hur var det nu igen? Jag är här för att stödja dem och testa lite olika bilar. Men jag ska göra en duell mot min brorsa David Rubinett som är min storebror. Så att de liksom för ihop och har dragit igång några gamla Folkets bilar vi ska ut och brassa med, så vi får se vad gamla brorsan går för. Tre varv. Ja. Startar härifrån och så är det tre varv. Ja. Och efter lite islossning så var det dags för start. Nu är det start en gång till. Samuel som kör kombin, en 245 GLE, var en helt vanlig standardbil med isdäck fram. Det han dock inte visste var att storebror Davids 240 GLT däremot var betydligt mer preppad för det här ändamålet. Med planad topp, en annan kam och en svetsad diff. Den var även nedviktad bak med 124 kilo för att få ett bättre fäste. Och Samuel undrade efteråt varför han hade så svårt att komma ikapp med sin Volvo. Men med lite mer rutin och under stress så vann Samuel ändå racet, då David fick kast på sin bil. Jag tror att sånt här event betyder mycket. Jag menar, vi är i vintern, det är mörkt och kallt, det händer inte så mycket. Att något motorevenemang som det här händer, det är en stor kick för dem. Och det är skoterutställning och det är fyrhjulingar och det är massa coola bilar. Och här är vi mitt i värsta Lappland, så att det normalt så sitter bara folk inne och liksom hänger i soffan och ser på TV ungefär, för att det händer ingenting. Vad ska man ut och göra? Det är kallt, men
idag så ser vi stort folkmängd bara strömmar in här. Så det är riktigt bra vad de har gjort här, grabbarna, och dragit igång det här. Robert Larsson från Luleå kom med sin nya bil till Jokkmokk, en Nissan GTR från 2011 som han ville att Samuel skulle få köra. En bil som då han köpte den var original men som det nu redan börjar byggas på. Jag har byggt om växellådan på den här bilen, liksom förstärkt allting. Just för att den ska liksom vara, den är ju driftsäker standard, men liksom jag har förstärkt för att kunna verkligen köra hårt med bilen många varv utan att någonting händer alltså. Men för Samuel så var den här bilmodellen inte främmande. En klart godkänd och bra bil för banan. Jag har kört den i USA för en show i USA och även en kompis som har den. Så den är väldigt lätt körd på racingbanor. Här kommer det bli isracing, så det blir som rallycross, som i Global Rallycross för mig. Det blir fyrhjulsladd och riktigt skoj, så det blir kul. Och även Robert fick möjligheten att åka några varv med Samuel då han körde hans bil. Och han var väldigt imponerad. Helt otroligt hur fort, alltså, det går att åka med en bil när det är någon verkligen som kan liksom, åka fort. Alltså. Så det var en upplevelse, verkligen. Alltså. Det är kul att han kommer hem till hembygden och ställer upp på ett sånt event. Alltså. Det ger jättebra publicitet för bygden. Alltså. Och det var hoppas att sina grejer kan inspirera yngre förmågor. Liksom, och verkligen satsa, för det Samuel har visat är ju det att det går att komma liksom från Sveriges inland, liksom norra inland, och liksom bli bäst i världen på liksom en motorsport. Alltså. Hur viktigt är det att få komma hem liksom på vintertid? Och så där? För oss har det varit otroligt viktigt att få komma hem kring jul. Vi har varit hem varenda jul faktiskt. Så det är en härlig tradition. Nu i år kommer vi nog bryta, för vi kommer flytta i ett nytt hus som vi håller på att bygga just nu och kommer vilja fira jul i vårt eget hus. Så nu kommer vi förmodligen blir attackerad av massa familjemedlemmar som vill komma hit och fira jul i solen och värmen faktiskt. Så, men det blir kul. Det ska bli roligt att se hur det blir. Men det blir också mycket resande. Han har besökt samtliga världsdelar och varit på de flesta ställen i världen. Och det gäller även bilarna som också fraktas med. Det är ju väldigt kul med kontraster och olika typer av väglag och få uppleva att vara i Nya Zeeland bara en vecka sedan. Sen var jag i Los Angeles i 4 dagar och så hittade jag här. Och på den senaste resan till Nya Zeeland så fick han inte med sig den nya driftingbilen hem. Nej du, min Dodge Challenge som jag byggde själv med mitt team för 2010 säsongen 11. Den ville Daigo Saito, Formula D champion 2012. Han blev helt tokig den när vi var nere och körde. Det var lite jobbigt. Jag vet inte om andra fruar hade sagt nej, vilket jag gjorde först. Många fruar hade väl bara, ja, extra pengar, nu säljer vi det här bilskräpet. Men vi sa faktiskt nej till Daigo Saito först, hans första erbjudande. Jag sa åt honom till slut, jag ska inte sälja, men då kommer med ett sånt fett erbjudande. Så till slut så var jag tvungen att ge med mig. Samuel ringer nästa dag och säger, nu har jag fått ett ännu bättre bud. Jag kan inte säga nej. Och då sa jag, okej, sälj den då. Men självklart så var det lite jobbigt. Vi byggde den själva och ja, det var ett projekt som jag var väldigt involverad i också. Inte med att bygga den, men jag var liksom där i teamet och hjälpte till och såg det från scratch så att säga. Så det var lite jobbigt. Och just det där ljudet saknade jag. Förutom all drifting så har Samuel även kört rallycross där han tog brons på X Games 2010 och slutade trea i fjolårets Global Rallycross. Men mycket fart och fläkt i vardagen är ju inget hinder, tvärtom. Vi trivs att resa, både jag och Stina. Vi har alltid tyckt om att flyga och fara och se nya platser och vara på nya äventyr. Och helst bara några veckor, sen komma tillbaka hem och så får man åka ut igen efter någon månad eller några veckor igen. Så det var ju bra balans på det hela. Och det ordet gäller att använda många olika saker.
att ha balansen i livet, i förhållande och i antalet arbetsdagar per år och få ledighet också. Så att vi har inte fallit in i det här att bara arbeta som många jänkare gör, utan vi njuter av att få vara ledig också. Åka på semester till Hawaii eller andra, till Sverige på sommaren och så. Många frågar oss ofta att ska ni aldrig flytta hem till Sverige? Och man ska aldrig säga aldrig, men det är just svårt det här med det vi gör, tror jag. Industrin, stuntkörning och racing och det vi håller på med, tror jag. Eller det finns inte samma marknad som det gör i USA. Så trivs jättebra. Kommer ni komma hem någon gång? Just nu tror jag inte det på ett tag. Jag tror inte det. Jag har precis köpt hus och sådär och väntat vårt tredje barn, men man ska aldrig säga aldrig. Ingen av döttrarna Stella eller Sydney har hittills visat något större intresse för just bilar. Men i december väntas det tredje barnet. Kanske en blivande driftarkung, precis som pappa. Ja, vi har ju då fått veta att vi väntar en pojke och vi får se. Det kanske blir en liten racerpojk eller en tennisspelare. Vem vet, han får göra det han vill. Men absolut kommer han att hamna i go-karten.